torsdagsträning, efter skottövning, snart spel. Sen är det en dags vila till match lördag klockan 12. Löfberg hemma, hur känns det ens? Ja, det känns bra faktiskt. Det känns bra faktiskt. Jag vet inte riktigt vad man ska få säga. Men... Hur har det sett ut idag? För min del har det sett ganska kast ut faktiskt. Okej. Okay. Började med lite dåliga passningar, men... Skottarna är inte meningen att de ska göra en jävla massa mål. Jo, det är sant. Så att du får vara nöjd med det. Ja, man får vara nöjd där. 0-0 sist mot Löfbröd. Talade mot en ny 0-0 match. Nej, det tror jag faktiskt inte. Jag tror vi gör ett par baller denna matchen. Vi hade ganska mycket chanser. Så har vi lite tur och lite flyt så gör vi nog en 3-4 kanske om vi har tur. Vad tycker du är skillnaden mellan Sambi hemma och borta? Sambi hemma och borta? Publikstödet är fantastiskt på Sambovall, får jag säga. Borta också har det varit bra detta året också, men det är ändå speciellt på vallet. Ja. Vad är nyckeln för att få hål på Löfbergs tuffa och täta försvarsspel? Bra rörelse, intensitet, ja det är väl det i princip. Bra rörelse, bra fart på bollen så man får flytta. Det är ett ganska kompakta lag. Mycket, så orkar de nu inte, tror jag. Ser du fram emot matchen? Ja, såklart. Vad tror du? 4-1, tror jag, till Sambi. Ja. Ska vi avsluta med en vänt straff då på Anton? Klistrar den. Ja. Vänt slår inte våra straffar. Nej. Kan vara tur det. Tack för intervjun, Jens. Vi ses på lördag. Ja.